Hej, det här tänkte bli en halvvideo. Alltså, om jag ska vara helt ärlig nu så är jag faktiskt tröttnat på att göra halvvideo, så jag tycker inte det är kul. Alltså, jag tycker det är kul att göra typ på ullar i ett halvvideo och sådana grejer, men alltså liksom om man bara köpt någonting helt ointressant. Till exempel, jag har varit och handlat så här, jag har köpt en strumpor idag, liksom det är ingen idé att göra en halvvideo på det om ni tror det, för jag... Alltså, vissa kanske tycker det, men jag tycker inte det är intressant att kolla när, om jag hade köpt strumpor, så... Men jag tänkte göra en haul-video nu, för nu har jag väldigt mycket och saker, speciellt kläder, som jag kommer visa. Och idag har jag varit och handlat på Rädda Barnen, eller Röda Korset heter det, menar jag. Och då kanske ni tycker det är väldigt, väldigt äckligt, men för det första så skänker ju de pengarna till Rädda Barnen, och det tycker jag är jätte, jättebra. Och man kan hitta jättemycket saker där för 5-10 kronor liksom. Och det är bara att tvätta några gånger och sen är det som nytt liksom. Och de flesta grejerna där inne har ingen använt liksom. Men först så köpte jag den här tröjan som jag är jättenöjd över. Den är så här väldigt pösig så här. Så har den knappar här. Mm, men jag gillar den väldigt mycket. Ni får ursäkta mitt rum, jag håller på att göra om. Men den ser ut så här, jag älskar den. Och så en bandotopp eller bandiutopp eller vad man kan. Oh shit. Sorry, det var min lampa. Under. Och sen köpte jag dessa vita byxor. Ser ut så. Nej, men byxorna kostar 15 kronor. Den här kostar, det vet jag inte. Jag tror den kostar 5 eller 15 kronor. De flesta grejer kostar 15 kronor för det var halva priset. De flesta grejer där inne kostar typ 30 kronor. Och då var det halva priset, så de flesta grejer kostar 15. Okej, då är det den här kassen. Okej, jag kan börja visa skärpen. Köpte jag detta jättefina skärpet tycker jag. Så här ser det ut. Passar ju perfekt att sätta så här till vanliga vita byxor. Och så får jag väldigt många. Och det är från Lindex. Size 86. Eller 85. Accessorized by Lindex. Size 86. Någonting. Men ser ut så jättenöjd. Och det kostade 2 kronor kanske. 5 kronor. Jag vet inte. Alltså det är hur billigt som är. Så här köpte jag även detta. Bara shit, förlåt. Bara vanligt. Vitt. Jag gör en video. Okej. Vanligt vitt. Och det kostar kanske 2 kronor. Och så köpte jag. Alltså sluta. Min bror är här inne. Han är jobbig. Och sen så köpte jag. Den. Det är lite pinsamt, menar jag. Då köpte jag den här vinröda, eller vad säger jag, jeansjackan. Jag menar, vad heter det? Den här är från märket Gams Collection eller någonting. Just det, märken. Veromoda, oj, Veromoda är den här ifrån. Den här orkar jag inte kolla, men det är väl från Veromoda kanske eller någonting. Det är jättefina märken. Men den här är alldeles för stor. Antingen ska jag ge mamma den, eller mamma ska ta den. Alltså pappa ville att jag skulle köpa den, för den kostar 35 kronor. Och det är väldigt billigt. Eller så får jag vänta ett år eller någonting. Men den är väldigt stor för mig, men... Den är ju väldigt snygg. Nej, men jag vet inte ens hur den ska sitta liksom så. Och den här är också väldigt jobbig för den åker ner. Men den är en av de nöjdaste grejerna jag köpte. Men i alla fall. Eller nöjdaste. Sen så köpte jag sån här. 3 stycken såna här trådar. För jag gör armband av dem. Oh my god.
Ja. Och så då köpte jag en röd. Alltså det är bara vanliga såna här bomullsgarn, eller vad man säger. Och en rosa och en vit. Man kan ju armband och de kostar 3 kronor styck. Så det var ganska dyrt för att vara rädda barnen. Skoja. Varför ser jag rädda barnen med den här röda korset? Sen köpte jag den här lilla västen. Från Ralph Lauren eller någonting. Det är i alla fall den här. Jag tror det finns parfym på den som min bror har. Nej, nu ser man ju ingenting. Den i alla fall. Det är ett väldigt bra märke. Du vet att du syns. Och det är en sån här. Alexander! Va? Du har väl en parfym i detta märke? Köpte din märke? Ja. Ja. Det kostar typ 10 kronor. Parfym kostar inte 10 kronor. Vad sa du? Men parfym kostar inte 10 kronor. Nej, denna. I alla fall, ursäkta mig. Men det är i alla fall en blå så här väst. Som jag tyckte var väldigt fin. Och den kostar 15 kronor tror jag. Eller jag kan kolla. Ja, den kostar nog 15 kronor till. Sen köpte jag det här linnet. Väldigt fint faktiskt. Det är så här grått och så är det flätat där. Vet inte vad heller var det kommer ifrån. Det kostar 15. Tror jag. Sen sist men inte minst köpte jag den här bara vanlig vit skjorta från Kaffe. Nej men allvarligt, den kommer från Kaffe. Lite weird men ändå. Men den är vit i alla fall, vanlig så här skjorta. Så det var allt jag köpte och jag vet att jag kommer få massa skitkommentarer för det här med. Så bara, hur kan du köpa så jävla äckligt? Men det är bara att tvätta, bara pappa. I alla fall, och jag håller på att göra om lite i mitt rum. Så jag kommer göra en roomtour förmodligen. Och sen så även var vi på Lidl. Och så köpte jag de här goda sour cream ringarna. Ja, det var väl min lilla haul-video. Jag hoppas att det uppskattas. Så hörs vi!